Det finns någonting otroligt frustrerande med att varje vecka ta till sig ny forskning om farsia och vilka möjligheter det här skulle innebära. För Skulle vi ta den här forskningen på allvar, forskning om farsia, om kvinnokroppen, om vatten, om tarmfloran, så skulle vi kunna ta fram helt nya lösningar för att hålla folk friska och se till att folk som är sjuka blir mycket bättre. Så varför gör vi inte det? Avsnitt 118 av Farsiaguiden handlar om varför vi inte förstår livet. Vad det är i vår kultur som gör att det är så svårt att förstå att saker kan vara levande i rörelse, att saker kan läka av sig själv. Och är du intresserad av att fundera på varför världen ser ut som den gör? Då är den här serien avsnitten som kommer nu någonting för dig.